ett jävla tjatande om upphovsrätt. För allting finns ju gratis här på internet att tanka. Det är enkelt som själv är fan. Jajamän. Om vårat nätverk slutar att fungera, bränner vi ut CD-skivor för att kopiera. Ja, det är sant det. Medawares. Medawares. Bara sno medawares. Medawares. Med 100 megabit, ja då går det jävligt kvickt. Medawares. När fredagen kommer dricker vi som jävla svin. Utav den bruna drycken, den med koffein. För jolten rensar våra organ. Jajamän. Sen ser du någon trailer, tycker den är vacker. Laddar sedan ner filmen från Pirate Base Tracker. Ja, det är samma.